Vi väntar inte på framtiden. Vi gör den. Tusentals invånare har bidragit med sina tankar om morgondagens Eskilstuna. Tankar som har blivit nästa steg i Eskilstunas vision som sträcker sig till år 2030. Visionen är vår riktning för hur vi vill utveckla våra städer, vår landsbygd och oss själva tillsammans, vi som lever, verkar och bor här. Vi vet att det vi gör idag, evolution, tar oss steg för steg mot våran vision. Vi inom Eskilstuna kommunkoncern har också ett särskilt ansvar att leda vägen till ett mer hållbart samhälle. Därför lyfter vi blicken mot vår vision när vi utformar och gör vår gemensamma framtid. I Eskilstuna 2030 är vi modiga, jämställda och känner tillit till varandra. Vi har jobb och kunskap och är attraktiva i en global värld. Vi tar ansvar för en trygg och hållbar framtid. Vi upplever, utvecklar och inspirerar. Vi gör Eskilstuna tillsammans.